Hej! Vi vet att textilindustrin står inför stora utmaningar i att minska miljöpåverkan för att möta Agenda 2030. Samtidigt som konsumenternas ökande medvetenhet måste tillgodoses. Genom att höja nyttjandegraden av redan producerade textilier kan CO2-utsläppen minskas med 70%. Vi på Recommended möjliggör detta genom att erbjuda automatiserade och storskaliga processer som återställer redan använda textila produkter till riktigt bra skick. Det här betyder exempelvis att varumärken och kedjor med hjälp av oss kan erbjuda fullskaliga och attraktiva second hand sortiment, vilket också skapar nya intäktsmöjligheter för dessa företag i framtiden.